Väcker inte misstankar om att ni försöker mörklägga hela den här skandalen? Det är ju så här att så här gör ni ofta, att ni tar fram väldigt välkända värdeord och så fäster värdeordet via frågan mer än svaret. Välkänd teknik. Det vill säga, man behöver egentligen bara ställa frågan så har man misstänkliggjort det. Då spelar svaret ingen roll. Det viktiga att säga, det är att regelöverträdelser inte accepteras och ska leda till konsekvenser. Och det kommer att gälla fortsatt. Det ska skiljas från rykten, påståenden som inte går att belägga. Och vad som är vad kring detta, det vet inte jag. Jag bara vet att den enskilda regelöverträdelse som vi har sett fick till konsekvens att den person det handlade om också drog konsekvenserna av det. Right. Okay. Tack.